Jag fryser ihjäl. Gör, har du inte... Det ska bli, alltså jag har typ 25 grader i bilen, jag har värsta musiken, jag har GPS. Vet du vad jag har också? Ja. Jag är sån här... Vindrutetorkare. Ja, jag kör vind. Så du gör? Ja, men ja, vad ska jag annars göra? Ja, den här vindrutan skyddar inte så mycket alltså. God morgon hörni, hoppas allting är riktigt bra med er. Med mig är det riktigt bra alltså. Det är riktigt bra. Och idag så är det kul grejer som ska hända. Idag är det en av de sista så här riktigt fina höstdagarna. Så att det vi ska göra idag är att vi ska möta upp min polare Gabby. Hon kör motorcykel. Och som ni vet, motorcykel och så här vintern, inte bästa kombon. Så att idag så ska vi dra ut. Det kommer typ bli, ja men jag tror det kommer bli den sista motorcykelride för säsongen alltså. Så att hon är lite bandad över det. Men vi ska dra och köra någonting som heter Slingerbulten. Och jag tror ni som är så här motorcykelintresserade vet säkert, ni vet vad det är. Det är i alla fall en jättekänd väg här borta i, ja men typ i Södertälje. Som går igenom, den går genom skogen på slingriga vägar. Vilket är perfekt ifall man tycker om motorcykel. Och jag vet inte, jag har... ingen koll eller erfarenhet av motorcykel, utan allt jag vet är typ så här tack vare Gabby. Så att det är hon som har så här fått in mig i motorcykelvärlden. Så att ifall jag någonsin har motorcykelkort i framtiden, då är det henne vi får tacka alltså. Så vi ska i alla fall dra och möta upp henne. Vi har grejer vi ska göra. Vi ska käka. Jag måste tvätta min bil för den ser ut som skit. Och vi ska dra på bio ikväll också. Jag har inte sett nya Fast and Furious, jag har inte Gabby heller. Så vi ska kolla in den. Jag är beredd på att det är en riktig skitfilm, men vi måste se den. De ska ju upp i rymden och grejer. Jag vet inte vad som hände där alltså. Men så det är i alla fall planen för idag. Jag tror det kommer bli riktigt nice. Jag ska hoppa ner till bilen nu och så ska vi dra upp och möta henne nu. Och sen ska vi dra och käka med en gång alltså. Så att ni får hänga med på det. Droppa jättegärna like ifall ni tycker om den här videon. Och sen var snälla mot Gabby i kommentarsfält. Hon är världens finaste, så att var lite snälla, okej? Okay? När man ser det vidare i framtiden sen och man har på sig typ så här regnkläder och ser ut som helt jag eller nu. Man kommer av och sjuk på att knöra ut en t-shirt alltså. Alltså min bild är helt suddig. Har du pajat den eller vad? Jag vet inte. Alltså vi slutar då. Nej. Vi släpp den. Jävlar vad kallt det blir. Nej, men vad gör du? Nej, gå bort från mig. Gå in och stäng av kranen. Vad håller du på? Har du en pajat? Jag tror det, men den var lite paj innan. Oh my god, det är sant. Nej, vad fan. Nej, men vad fan. Du hade bara halva sidan. Nej. Är det alltid så här kaos att tvätta motorcykeln eller? Nej. Är det här en vanlig dag i tvätta bike-livet? Okej, första planen då. Vi ska dra och käka. Du kan inte ta din bike in till stan. Så vi drar... ställer i mitt garage och sen åker vi till stan och käkar. Och sen tillbaka. Det är jättekrångligt att bike, fy fan. Men det är nice. Det är nice. Men det är krångligt. Kommer du se någonting i den här eller? Det är klart jag ser. Jag ser ju bättre än vad du gör i din bil. Men du för det där, får se. Hur ser det ut? Jag bara gråter alltså. Det ser inte ut som att du ser någonting, det är helt sjukt. Jag ser, men nu ser inte mig. Nej, jag ser inte dig alls. Du är helt borta. Ja. Låt Gabby åka före alltså, så kan jag ligga bakom och blocka. Och sen så åker vi upp på motorvägen snabbt. Och så ska vi dra till mitt nya garage alltså. Vänta, nu är det dags här. Satan vad hon drar iväg. Oh my god. Nackdelen var tvungen att växla alltså. Fel bil för idag. Varför är hon så snabb för? Jesus Christ. Det är sådär, den ligger på vett i växeln alltså. Det är en konst att växla med en hand alltså. Jag blir grym på det dock, men gud.
alltså jag är så avundsjuk på henne. Vi körde förbi några farthinder innan. Alltså hon bara glider förbi dem som ingenting. Jag måste stanna och köra över. Hon kan bara liksom lägga sig på sidan av det. Den här utsikten också. Ej, vad mysigt. Vilken utsikt alltså. Jag älskar den här bron. Hallå, lyssna, något coolt eller? Ja. Kolla, jag låser upp mitt garage. Det här är flex. Så, nu är den öppen. Sjukt vad med telefonen. Det är så nice. Så jag är den. Du vågar inte lämna hjälmen eller? Då blir det bilen. Alltså, jag gillar motorcykel, men alltså det här. Då blir på att köra någon byta om grej mitt i garaget. Men du kan inte gå med stället, eller hur? Hur långt orkar man gå med det? Typ 5 meter innan man tröttnar. Du har legit bytt om. Ja. Du är redo? Yes. Ska jag lägga in dem i bakluckan? Alltså, ja. Ja, ja. Slänger vi in dem? Jag ber om ut. Alltså, du kan inte komma hit med ett motorcykelställ och förvänta sig att det ska finnas plats för mer efter det. Det är allt som får plats här, okej? Det sviker aldrig. Det gör inte det. Kolla, det får ju plats ändå. Slå igen luckan så att det så här ekar i hela garaget. Ekar? Ja. Hårt? Nej. Jag kör. Nice. Det där lät ju bra då. Vi är framme vid Viskans tull. Jag har ingen aning vart vi ska parkera. Vart ska vi? Vi ska till, vad heter stället, Gabi? Ricora. Det är buffé alltså. Vi behöver ha en för- och efterbild på din mage känner jag alltså. Nej, jag tror du fan vad jag lagt. Du har snackat om att du kan käka buffé alltså. Det är standard, okej. Okay. Du kommer spräcka magsäcken. Nice, det är okej, okay, vi ska dra och spräcka det, magsäcken. Ja, men det är alltså målet ju, det är ju buffé. Har du varit här mycket förut eller? Det är lite såhär stammig sak typ. Nej, jag har varit här 2 gånger tror jag. 2 gånger? Ja. All right. Se till att få se någon parkering. Vi typ är framme vid ringen tror jag. Jag kollar upp på GPS. Ringen. Det är du som har varit där förut. Det är du som ska veta vart det ligger. Vad fan är det här för då? Vi åker i tunnelbana, inte bil. Ah, okej. Okay. Ah, det är det som är problemet. Söder och bil. Inte det bästa alltså. Jättegod revbensspjäll. Och sen så tappar jag den med mina pinnar. Åh nej. Vad har du gjort? Nej. Den enda biten jag tog, det var ju asgott. Hur mår du? Jag har aldrig varit så bättre i mitt liv. Men jag kan inte ens knäppa byxorna ju. Men jag åt mer än vad du gjorde. Det gjorde du ju inte. Jo, du snackade ju innan. Alltså innan du satt i bilen, du bara ska spräcka magen. Alltså du var askaxig. Vi hade en sista tallrik med sushi. Ja, men det var som att typ. Ja, nej. Det var så här, okej. Okay. Let's go. Och sen så bara. Så koksorgen liksom. Ja. Åh gud, jag är så glad att vi har bil så vi kan åka hem. Ja, Stockholm, det här är ju mycket plats här alltså. Ska du ge mig nycklarna alltså? Mm-mm. Är du dum i huvudet? Hur gör man då? Vad är... Först i hjulet. Är det blå nyckeln till hjulet eller? Den där ryggsäcken, du har berättat förut, vad är det för någonting? Det är någon... Mitt ryggskydd. Ryggskydd, exakt. Är det för att skydda ryggraden eller? Ja, det tycker jag. Ja. Har du hört den här quoten? Dress for the slide, not the ride. Nej. Det är asbra alltså. Erkänn. Ska du visa ditt bagageutrymme? Ah. Jag tyckte mitt bagageutrymme var dåligt. Det här är next level dåligt. Det är
allt. Allt det där är allt. Så värdelöst. Ja, ja. Den är snygg alltså. Jag gillar färgen på den, är typ det bästa med den. Det är nice att det är Kawasaki också. Den ska ju vara grön. Ja, men har man, alltså Kawasaki, man kan sträcka sig till svart. Men då får det, där går gränsen alltså. Ja, men du kan ju inte ha någon annan färg. Det tycker inte jag i alla fall. Nej. Men det är som att ha en orange Ferrari. Jag kan inte knäppa byxorna efter mat. Alltså hur ska du, alltså jag mår så då, alltså jag är så mätt. Jag tänker jag ska i alla fall sitta i en bil, jag ska inte köra motorcykel. Du ska luta dig, kurva bara. Hallå Gabi, vad är drömbiken i framtiden då? Du har vilken budget du vill, du måste köpa den imorgon. Oj, jättesvårt. Jag vet inte. Jag har ingen aning, men de som jag gillar är ju för höga för mig. Jag är ju askort, jag når ju inte ner. Just det, för det är problemet, för vi var borta och kollade din bikes. Vi provsatt några. De alla är för låga för mig och för höga för dig. Ja, men det är ju höghus. Ja, men jag är höghus, skitskrapa. Några torden liksom. Ja. Nej, alltså för typ din bike. Jag hade aldrig, den här, alltså jag hade ju suttit som Quasimodo på den här. Det hade inte gått. Ja, jag hade varit det. Oh my god. Det här hade inte gått alltså. Ser du mina ben, den här ställningen? Ja. Det hade inte gått. Och du sa ju förut bara, oh, jag ska inte ha någon naken och jag ska ha sport. Du kommer sitta som, du kommer bli Quasimodo typ. Ja, alltså min, och få ryggskott och diskbrott igen. Jag kommer få diskbrottets mamma efter en halvtimme. Nej, efter 5 minuter skulle jag säga. Åh, oh, gud. Kan vi plana nu då? Mm. Du följer efter mig, så ska vi dra, vi ska bara upp på Nynäsvägen. Vi ska inte in i tunneln, det kommer att ha trafik i tunneln. Så vi kör ovanför till Nynäs. Ner på Nynäsvägen, sen får du köra om mig, för jag vet inte hur vi ska sen. Då får du blinka fram dig. Jag blinkar fram dig sen då. Asnice utan Gabby där bakom. Vänta, du ser någonting. Där då. Det ser fett cool ut med rånar. Oj. Rånarmaskerna alltså. Jesus Christ, att det inte växer. Det var någon som hörde det där eller vad var det där? Hörde du? Är det du? Är det L22? Jag drar upp det. Har du förstått? Gabby sa det innan, hon bara, vi får köra lite lugnare på motorvägen för det blåser fett mycket. Hon bara, jag vill helst inte ligga över 100. Vi ligger och bänkar under 1620 här då. Kommer knappt i fatten. Alltså jag fattar inte, jag är helt beredd på att man ska se det blåsa iväg som så här och pomper i posten eller allting. Vet du, Mary Poppins ni vet med paraplyt, alltså bara flyga iväg. Jag tror vi är framme precis innan bulten alltså, så jag kan komma loss här. Är det dags eller? Hur går det? Det går bra! Vill du ligga först när du kör bulten eller vad händer? Ja, helst. Jag har ingenting av vad du säger. Ja, helst! Okej, jag fryser ihjäl. Gör du? Har du inte... Det ska bli, alltså jag har typ 25 grader i bilen, jag har värsta musiken, jag har GPS. Vet du vad jag har också? Jag är sån här... Vindrutetorkare. Jag är vindrutetorkare. Ja, jag kör vind. Så du gör? Ja, men vad ska jag annars göra? Ja, den här vindrutan skyddar inte så mycket alltså. Okej, okay, men du hittar bulten härifrån här. Oh my god, de är iskalla! Är det sant? Är det så kallt? Du sa det innan, du bara, vi kör inte snabbare än 100. Du låg och körde i 110. Annars kan jag inte köra om dig. Du körde i 120 sedan innan. Men det är bara för att jag vill förbi lastbilarna. Ja, lastbilen. Hallå, såg du han Audi som var på tjejen i mig? Nej. Det var någon, jag var i guldmarsrondellen, så kom den och Audi. Jag bara, vilken dåre. Jag bara, varför blinkar han inte? Såg han honom? Han körde skitsnabbt. Jag bara, såklart det är en Audi. Så kollade jag på bakrutan. Han hade en Adidas sticker över hela rutan. Du vet vad, Adidas 3-sticker över hela bakrutan. Okej, okay, jag smiter iväg till bilen alltså. Du tar ledningen då, okej? Okay? Okay. Lycka till, kör försiktigt. Fett mysigt! Alltså vi står mitt på någon random väg. Fan, kolla här. Vi har ju liksom 23 grader, eller vill jag ha 27? Nej, 26. Nej, 25, 24. Stackars Gabby sitter och fryser ihjäl liksom. Åh gud. Och jag har värsta ljudsystemet och allt alltså. Alltså motorcykel är nice, men man ska uppskatta bilen också, alltså gud. Alltså det är så nice vägar, det är helt sjukt. Jag ligger på treans växel, typ 60. Alltså i en kurva, alltså de här kurvorna, ser den här kurvan? Alltså
Alltså, ser ni den här vägen, eller? Alltså, den är så sjuk, jag älskar den. Alltså, nu är jag avundsjuk på biken. Men gud, Subaru, alltså jag har bara kört Alfa här innan. Alltså, Alfa var livsfarlig på den här vägen. Men alltså, Subaru är så mycket roligare på den här vägen. Alfa är snabbare, men alltså, man har mycket bättre kontroll med Subaru. Det är helt sjukt, den är byggd för sånt här. Den är verkligen byggd för just den här vägen. Alltså, de här kurvorna, ser ni? Det är helt sjukt. Uff. Nu är det högre hastighetsgräns här. Åh, det är så sjukt den här vägen. Och det är så fint med hösten också. Det är ju paradis alltså. För det är så här mysig så här höstvibe. Och så är det alltså den här slingriga vägen där framme. Ska vi se. Det ser ut som det är fritt fram alltså. Men det är jävligt, alltså, det är en livsfarlig den här vägen. Det är så mycket skymda kurvor alltså. Det är helt sjukt. Wow, det är vilket paradis, det är så nice. Alltså Subaru, det är ingen bil som, den är ingen kul på raksträckor. Det är såna här ställen, det är här. Alltså det finns ingen bil jag har kört som har haft så kul i som en Subaru en kurva. Alltså det spelar ingen roll om det är vinter, om det är sommar, en kurva och en bra växel. Alltså den här bilen är byggd för det, Och det är bara glädje, man behöver inte köra så snabbt, den ligger nu 85 liksom. Och det är så här. På 85 är en bra kurva. Det är livsglädje på treas växel. Alltså det är... Nej, det är... det är framtiden jag tar den där bilen. Jag kommer sakna den så mycket alltså. För det är Gröna Lund. Den här bilen är Gröna Lund. Och även fast jag har någon snabbare bil än någon annan bil i framtiden, alltså oavsett vad som än händer, så bara kommer alltid en speciell plats i mitt hjärta. Det kommer alltid en speciell plats i mitt hjärta. Det kommer en... Åh, den där kurvan. Åh, den skojar inte bort den, så jag tror att den låg lite lägre. För den jag känner den börjar släppa. Jag har kört den nu i 3 år nu, så att jag vet vart gränserna går på den. Men när den släpper, då får man hålla tag här, så annars så är man i diket. Jag ska droppa ner en växel här, alltså. Let's go! Ah! Oh, jag kan inte växla i egen hand. Det är så nice också, varenda bikeperson man ser hälsar på Gabby. Alla som har motorcykel så sträcker ut handen och vinkar, det är asoft. Det är så nice community bland motorcyklar. Åh, vi är framme alltså, jag vet inte om det ska ta slut. Gabby, det där var det roligaste. Kan vi köra igen? Kan vi köra igen eller? Det där var helt sjukt, alltså jag satt och log genom hela. Fryser du så mycket? Här hoppar jag, fixar... I give you high. Oh my god, är det sant? Det där är fan isbitar, här, ta mer av sig alltså. Okej, jag ska köpa motorcykel då. Ja. Jag vill ju ha en, jag går ju 100% efter utseendet. Jag är dum i huvudet, jag bara, åh, så Ducatis, de är snygga. Mm. Sen så du bara, men du kommer ju dö på en sån. Och jag bara, ja, jag kommer dö på en sån. Då dör du ju lycklig i alla fall. Jag dör jävligt lycklig på en Ducati. Men du hjälpte ju mig. Det du tycker är att du borde köpa en naken hoj. Typ någon lättkör, typ en MT-07. Det är sport som första. Alltså du kan ju byta den efter en sommar liksom. Ja, men det tänker jag. Så att du lär dig ordentligt. För min tanke nu, det jag tror hade varit den bästa idén är att plocka ett MC-körkort. Mm. Gör det så här, lugn och ro, så här, som kul grej. Mm. Och sen så skaffar jag en adventure, en riktig gubbbike. Men så då hade planen varit att skaffa en adventure som första, alltså en riktig gubbbike, så här en bekväm som man kan åka långt på. Och sen under en sommar, 2 somrar, alltså bara köra så mycket motorcykel. Alltså jag drar till Bangladesh med den där biken, du vet. Alltså jag kör alltid Bangladesh som exempel också. Ja, så att alltså, jag bänkar många timmar bakom biken på 2 hjul för en erfarenhet, och sen så skaffar man typ en naken hoj eller någon sån här bike som man typ kör utan plåtar 4 på morgonen. För att det är typ, fattar du vad jag där, den viben. Mm. Man kör den typ en gång per år. Den står i garaget och dammar och ser snygg ut. Men när man kör den, då kör man den alltså. Ja. Jag får se, jag tror adventure och sen byta till naken hoj. Jag tror det hade varit en bra grej alltså. Jag kommer inte orka köra roadtrip med en naken hoj. Jag kommer inte orka köra till Bangladesh på en MT-07 liksom. Du behöver inte åka till Bangladesh varje gång heller. Smart tjej alltså, smart tjej. Alltså de ser riktigt nice ut tillsammans. Visst. Asoft. Oj, förlåt. Har du hockeytröjor på eller? Ja. Steve Sardashley's Power Skating and Hockey. Du är ju vart hockeyproffs.
Helt ärligt, du har ju spelat i landslaget. Det är ändå flex, hallå. Fan grabbi, du spelade i AIKs. Jag vet, sorry för oss bajare. Du spelade AIKs damhockeylag. Och sen i landslag, alltså Tre Kronors damlandslag. Hur, det är ashäftigt ju. I U18. U18, det är ändå ashäftigt. Hade du kunnat brotta ner mig på en sekund? Bara tackla mig åt helvete. Ja. Det hade du kunnat göra. Stockholm. Stackare, tackla mig åt helvete. Det där är bra känsla, alltså det är riktigt nice känsla. Vad ljus det är på kameran och mörkt i verkligheten. Ja. Kan jag fråga? Mm. Testa att sätta dig i Subarun. Ska jag göra det? Ja, gör det. Nu? Ja, jag vill se hur det ser ut om du ska köra den. Jag hade aldrig kunnat köra din bike alltså. Det hade inte, det hade inte gått. Ja, då åker vi då. Dra fram. Når du till ratten eller? Ja. Okej. Okay. Men... Hur långt måste du sitta? Kolla för... mina ben då. Du når inte pedalerna va? Åh nej, du når inte ens pedalerna. Koppling! Tvåan! Trean! Är det så? Är det så du måste sitta? Då får jag ju släppa ratten. Okej, kom ut man och du kommer dö innan du lyckas växa till tvåan. Du har kört av vägen och du är inte ens på tvåan än. Vi får ju skjuta fram stolen, nu spakar det. Hej! Vart ska du någonstans? Utan två! Trean! Psykopat! Oh my god! Hade taxichauffören kommit och hämtat mig så här hade jag bara dragit. Så här, så här. Ah, tjena. Taxi Stockholm! Det är sjukaste jag sett! Ah, tjena. Jag ska till Arlanda. Går det? Kan du få plats bak eller? Ja, hoppa in i båsen där. Jag Jag tror inte jag kommer in. Oh my god, jag kommer in. Eller? Jag kommer in. Nej, jag sitter ju asbra bak. Skojar du? Oh, nästa Arlanda. Då åker vi då. Kör. Nej, kör inte den dörren uppe. Det kommer stå in i bike. Jag är dum i huvudet. Du hade ju suttit såhär och kört, eller hur? Inte med ryggen uppe såhär, förstår du väl? Dra tillbaka då. Jag kan ju på riktigt sitta här. Men får du plats med benen då? Ja, jag gör det. Du gör det? Jag sitter helt okej utan att ljuga. Jag har suttit i baksätet i ungefär 10 sekunder i mitt liv i den här bilen. Alltså det är ingen som vill åka bak. Det är 11 grader, Jesus Christ. Okej, okay, jag är... Alltså nu är jag tacksam för bilen, alltså. Jag är stress nu, alltså. Vi ska vara framme 2017 enligt GPSen. Filmen börjar 2020. Vi ligger och trycker SNG-leden just nu, alltså. Jag ligger precis bakom och den gruppen följer efter. Det är stress! Det är riktigt stress, alltså. Vet du, vi ska parkera bilarna, Gabby måste byta om allt igen. Jag håller på att hamna någon spontan race mot Saab som kommer. Jag vet inte vad man är på med. Jesus Christ, alltså. Vi borde klara oss nog. Uff. Okej, 2016. Satan, bra kört dock. Vi känner ihop typ 10 minuter. Jag såg att jag hamnade i race typ 3 gånger, eller? Alltså, han BMW och sen Saaben på innerfilen, såg jag honom? Han var ju sjuk i huvudet. Och BMW, alltså riktig farsa på väg hem med kidsen från skolan. Vad sa du precis, Gabby? Det var ojet. Vad hände med din bensin? Du visade bensinmätaren. Den var låg du? Du luktar ju bränt. Men jag säger ju det. Hur många varv låg du på? Jag är på 7000 varv. Jag tror jag låg på typ 4 eller någonting. Hade du haft bil hade vi kunnat borta och köpa popcorn. Nu ska vi byta om och grejer. Ja, men det går fort. Jag står och byter om. Mitt på parkeringen. Alltså du är inte en jättebra motorcykelsförsäljare. Försäljare? Jag blir inte jättetaggad på motorcykeln nu alltså. Det luktar bränt ris här alltså. Känner du? Då har jag varit i farten. Okej, biken låst eller? Ja. Okej, vi... Måste man betala parkeringen eller? Jag tror vi gör sen. Jag har aldrig varit i Kista Galleria, är det dumt att säga det nu eller? Jävlar vad snabb du är, vad gör? Oh, du dör. Hej, filmstaden är här. Nice. Perfekt. Bästa uppgången. Ja, vi hade ju bästa parkeringen. Såg jag att jag körde ett helt varv runt Kista och letade när man kommer in, eller? Nej.
Okej, förlåt. Vad har hänt här? Jag har en 2 liter. Jag skäms för att ta det här. Alltså jag på riktigt skäms. Ja, det där brukar kolla zero. Vi har bacon snacks och popcorn. Du har 2 drickor. Men jag är törstig. Tydligen. Kolla. Jag kan inte, jag mår inget bra. Det nej, det är ändligt. Åh nej, är det sant? Jag tror fan vi hann, Gabby. Vad sjukt. Vad är oddsen alltså? But what could be? And trust the next generation to perfect their legacy. Jag får inte plats. Det där får man inte. Jag visste inte, jag tar bara stor kola. Vi sitter att de biter. Or just inte plats. A sense of beauty. Det är sånt där kan jag inte hålla i den. Nej. Håller på att ta respekt. Jag kan inte tro att jag gör det. Celebrate. Håller på att ta med skolan. Ja. Håller bra. Det är helt knäpptyst här inne. Vi vet inte vad enda kvar. Vad känns det? Ja, det är lättare att ta socker. Nej, alltså vet, Gabby, vet du dåligt jag mår efter kolan? Gabby, hur hamnar vi här? Vad sa du? Hur hamnar vi? Vi ska spela bowling. Spontant. Klockan är 11. Var det där med vänster? Ja. Satte du en, vad? Satte du en spärr med vänster? Ofta. Ej, vad sjukt. Jag mår skit efter det här. Jag har så ont i händerna. Är du redo för... Det är en specialare. Det är Morris special. Alltså, det är så här jag vunnit alla matcher. Sluta ta min special. Alltså, jag har inte... Det... Alltså det var banan lite sned liksom. Ni som har spelat här, ni vet vad jag snackar om. Konstig bana, blåser lite där inne också. Och Jupiter och Venus står lite i osynk just nu. Så att det blev... Annars brukar det funka. Shit, vad hårt. Men jag tyckte att jag skulle sätta en strike. Sjukaste jag sett. Great game, thank you. Bra lirat, Gabby. Proffs. Good game. Good game, my brother. Nice, vänta här. Bra. Vänligen vänta, kortet kontrolleras. Kom igen. Okej, okay. Kör, lyfter dig. Nej, ska jag? Ja, kör. Det är musik och allting. Kom igen. Okej, okay, kör. Kom igen, båda. Ska jag ta en sån där bil? En snabb bil. Jag tror det är bättre om jag tar den här. Kör den. Du behöver lite fram. Det går inte. Du har 30 sekunder på den. Nej, men gud, är det sant? Skynda dig. Jag kommer inte kunna ta den ju. Jo, ta, kör. Ta vilken du vill. Ta någonting. Jag ska ta en bil till dig. Ska jag ta en bil? Kan jag testa? Där då, eller? Jag ska gå fram lite till, lite hitåt. Där, kör nu. Lite vänster, lite upp hit. Lite framåt, där, kör nu, perfekt. Kom igen. Vad var det där? Kom igen, Gabriella, kom igen. Kör. Kör! Nu jävlar! Ta bilen, eller ta fisken. Fisken? Fick jag fisken? Den gröna fisken längst uppe, jättegullig. Den vill du ha. Den kommer ju inte... Når du inte dit? Nej! Va? Fett gullig musik. Jättenice. Kom igen. Jo! Kom igen. Let's go! Jag fick bilen! Är det sant? I vilken snabb! Kolla raket, slingerbulten bilen. Det är nice. Vi låtsas som att det var första försöket, eller hur? Vi har inte bränt 250 spänn på det där. Jag är glad alltså. Snyggt jobbat, jag vill teamwork. Vad fan gjorde jag? Jag gjorde ingenting. Jo, du motiverade. Ja. Ja, motivation. Vart är vi någonstans? Hur ska vi hitta bilen härifrån? Var kommer vi ifrån? Jag vet inte. På riktigt. I don't know. Vi kom... Men för när vi kom upp så var vi direkt vid... Vi kom inte direkt till filmstaden. Alltså vi sprang ju. Alltså vi låg och pressade. Gabby, vi körde ju Fast and Furious på väg hit. Vi kommer köra lugnt hem. Det brukar vara tvärtom. Är den här åt rätt håll eller? Nej, verkligen. Ja,
Nej, fy fan, det här gillar inte jag. Det känns som att den ska börja åka. Det känns som att den ska börja åka. Men hallå, okej, Gabby, 0-10 på filmen. På filmen? Ja. Oj, svårt. Alltså, den var fett bra. Förutom, det var lite konstigt i början. Men alltså, sen... allt i filmen var så här. Det här make sense. Ja. Men sen i början, de kör över ett minfält och allt. Men det känns som så här, filmen, den var uppdelad. Nej, men filmen typ uppdelad i tre delar. Första delen var bara så här, action, och typ vi satt och skrattade, för det var så, så här, det var så skumt, alltså det var så orealistiskt. Och sen i mitten blev det fett nice, för då typ lugnade den ner sig, och det blev så här, tillbaka till så här, gamla så här, Fast and Furious-vibe, och typ så här, Dominic när han var liten, vilket var fett nice. Jag bara, shit, det är asbra. De åkte till Tokyo. Och sen på slutet så, så här var det bara action igen. Så det var typ tre delar, men... Har vi varit här i 3 timmar 52 minuter? Det är nästan 4 timmar. 60 spänn, Jesus Christ. Klockan är 10 över 12, alltså. Sista bilarna och motorcykeln i garaget. Alla dragit, klockan är mitt i natten. Förutom den här? Den där får man spara för evigt. Alltså, det där är minnen efter bra dag, eller vadå? Jättesöt. Skitgul. Och jättemjuk. Ja. Hey, vad nice hon ser ut. Hon står sig tillsammans, va? Fick en stroke. Du borde inte låta mig köra hem oss. Nej. Okej. Hallå, bra häng, Gabby. Fett trevligt att hänga. Vi är, alltså, batterikamera 1% kvar, alltså, så att det är tecken på bra film, alltså. Fett tack för att ni kollade. Riktigt nice att hänga. Vi får se snart igen och får köra race, alltså. Race. Får köra race. Essingen leder man inte nog. Nu blir nästa gång. Då har vi körkortet. Då tar du ut äten. Ja. Jag tror på det efter dag, alltså. Fett nice. Kör försiktigt hemma, alltså. Ta hand om dig. Ha det så bra, hörni. Sov så gott och vi hörs.